stugan. Klockan är 7:30. Det är lördag idag. Vi, för er som följer mig på Instagram, ni vet ju att vi har fått i våra getbebisar nu. Eller inte alla. Det är en get som har fått... hon fick faktiskt 3, men en klarar sig inte. Vi har märkt att mamman stötte bort ena ungen och hon tar inte hand om den. Då får vi göra det. Hej! Ja, är du hungrig? Den som inte klarar sig, var den vit eller grå eller svart? Svart. Var det 2 svarta? Mm, 3. Den här är ju varm. Ja, den ligger under de här värmelamporna här i sovbyggarna. Ja. Låg upp i lamporna och så. Vad gör du då, Gördis? Vad gör du? Vad är det sådär? Varför gör du sådär? Ja, du fick fråga henne. Får se Selma, hur då? Kommer något? Oj, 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 vad det kommer. Oj, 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 titta. Hej. Jag måste liksom tippa. Titta. Är du slut nu? Jag är redan slut. Oj. Ja. Ni är så hungrig. Jag är jättehungrig. Benny, kan vi få lörp lite mjölk till dig? Du har mycket i de där tuttarna, säger jag det. Kan du dela med dig lite? Nej, men har ni det så mysigt där? För det är så varmt här. Ja, det är därför det är så himla rött ljus här. Det är Bennys mjölk. Ja, men hon fick ha lite av Benny. Nu väntar vi bara på att den här ska få en bebis och den där Benny ska få en bebis. Jag tror att Benny har 1, hon har 2. Det var alltså hon som hade 3. Och du har fått syskon, du. Du har fått syskon. 2 små brorsor. Mm. Ni luktar så gott. Lukta. Jag pussar. Det är navelsträngen. Ja, den måste. Ja, den har en navelsträng som sitter kvar. Alltså, men varför är den torr? Alltså, snälla. Finns det något sötare getbebisar? Jag tror inte. Alltså, det skulle vara jag då, men... Nej. Men getbebisar är rosigt. Om vi springer lite kanske vi blir varma. Vi får helt enkelt hålla koll nu hela tiden så att vi vet att den får i sig mat. För att den är lite slöare än den andra. Alltså den andra skuttar ju liksom runt redan medan den här står mest still. Den har lite, den är lite seg i bakbenen. Jag vet att getter kan födas med någon typ av fel i bakbenen, vilket är ganska vanligt. Hoppas inte att det är det. Helt enkelt. Men vi får gå ut och kolla. Och sen så måste vi också gå ut och kolla till dem hela tiden för att det är fler getbebisar på väg. Vår fasadbelysning har kommit, bland annat. Va? Vad säger du då? Oh, wow! Cooling! Cooling, va? Vacker! Jag har... Eller jag testar nu en mascara som inte har släppt än. För att de vill ha ett samarbete med mig inför det här släppet. Så jag sa, då vill jag testa mascaran först och se hur den funkar. Första intrycket, super. Jag ska åka en snabbis till våra lilla lanthandel och köpa glödlampor, för vi tänkte att vi skulle försöka få upp den här fasadbelysningen nu. Alltså jag har längtat så mycket efter att få lite belysning på gården. Alltså våran gård är så mörk och dessutom så har vi skaffat alltså så här lyktstolpar, vet du, så här riktigt gammeldags fina lyktstolpar som också ska gräva ner el för framöver, helst innan jul.
Alltså fy fan, det kan vara mysigt. Det är så mörkt liksom. Vi bor ju här ute på landet. Det är ingen liksom gårds- eller liksom vägbelysning här. Det blir så mörkt. Och jag är ju lite mörkrädd ute. Så det ska bli så skönt att få lite belysning på gården nu när man ska ut på kvällen och ta hand om djur och så. Så det ska jag kolla om det finns. Och sen ska jag köpa korv med bröd. För att Oskars bror med familj, alltså barnens kusin och farmor och farfar, ska bort till deras sommarstuga och grilla korv. Så då tänkte vi att vi skulle hänga med på det och käka, ja, passa på att käka lunch där helt enkelt. En snabbis bara, eftersom att vi måste hem och ha koll på djuren. Nu ska vi ta och städa av varandra lite grann. Vi har ju hur mycket prylar som helst här. Och lite utemöbler kanske ska in och sådär. Vi får se hur mycket vi hinner. Vi tänkte att vi skulle bara ta och städa lite grann och sätta upp lamporna ända tills vi ska åka och käka lunch. Wow, fint. Ja, men, det heter här. Här sitter du i din lilla vagn, du. Ja, vad mysigt, Elsa. Va? Men, men. Kom. Ja, här luktar nog mjölk, du. Oj, puss, puss. Elsa, du är försiktig, va? Oj, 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 in i rumpan. Nej, men du. Ja, du är läskigt. Hon bara. Så, ja. In med den där, ja. Så. Och där var slut. Ja. Då drar vi och grillar lunch, då. Dra till farmor. We got everything here. At least to stay alive. Jag tänker att vi kan värma lite mjölk, så kan man doppa såna här kladdkaka ballerina i varma mjölken. Det är gott. Men den ska bli varm. Det här får jag, och sen så blir det mjölk. Mamma. Smaka nu då. Goda. Klockan är redan 4. Alltså, vi hade jättemysigt fort vid sjön och bara grilla korv och åt soppa och prata och hade trevligt. Sen följde alla med hit och sen så hälsade vi på jätten och så stod vi här och pratade flera timmar. Nu, Selma och Svea följde med farmor hem. Alltså, det räcker med att de ser farmor och sen försvinner de från oss typ. De vill bara vara med farmor och farfar. Och Oskar skulle natta Elsa nu. Jag är på väg ut till getterna. Jag tycker så synd om den här stackars lilla pojken. Alltså, han är i princip helt bortstött ifrån sin mamma. Alltså, morsan bryr sig inte överhuvudtaget att jag tog med mig den här getten nu. Annars är de verkligen så här beskyddande och kollar liksom. Nej, du är ju så hungrig också. Vi måste skaffa sån här ersättning. Jag tror att vi har det någonstans. Vi kan mata dig. Ja. Och du missar inte i soffan, du. Va? Vår plan var så här. Vi hoppades på att Elsa skulle somna nu. Så att vi kan typ ligga i soffan, mysa lite, kolla på någon serie eller någonting. Medan barnen, de andra, är hos farmor och farfar. För att ikväll, när barnen har somnat, så måste jag jobba. Hej.
Det är en get här. Jag vet, det är en get här. Jag känner att så fort jag gick upp med så sprang du ut och bara... Nej. Jag kan hämta get. Jag satt där och hade jättetråkigt först, tänkte jag. Jag går ut och hämtar get. Vi började kolla på två nya serier igår. Men gud, jag letade efter min telefon. Den låg under den rumpan. Där var den. Vi började kolla på två nya serier igår. Vi kollade på Maid och Knutby. Heter serien Knutby? Ja. Men vi fastnade inte för... Inte 100% för någon av dem. Här sitter vi. Okay. En lördag eftermiddag med en katt och en get. Här. Oj, så hon tänker, vad fan bor jag uppe i familj? Oj, mycket piggare. Ja, det är så pigg ni. Ja, det är så pigg ni. Kan du? Nej. Firewall. Fick klia sig bakom öra och ramla. Nej, men, oj, vad vingligt. Nej, men klia dig bakom öra och du kan inte. Oj, nej, nej, nej. Men alltså, lite vingligt är det ju fortfarande. Ja, ni är inte lika duktiga ni två. Nej, men alltså snälla, den där geten är så nöjd. Det är så... Ja. Gud, vad riktigt vad jag är. Men ända sedan jag var sjuk... Så har jag liksom haft problem med bihålorna. Alltså jag har så ont i... Alltså i bihålorna så här. Hela vägen upp i huvudet. Och när jag böjer mig fram. Alltså åh, jag får sån extrem huvudvärk. Och nu bara... slog det till. Så jag känner mig inte alls bra. Nej, men alltså hur god är du då? Jag sover. Alltså så här pigg. Som den är nu. Alltså vi har inte sett den så här pigg. Den har ju, vi har ju mjölkat ur liksom tidigare. Gett en rå mjölk hela tiden. Men nu, alltså nu efter, jag tog in den och låg i min famn i säkert typ så här en timme. Och efter det så har den bara skuttat runt och hoppat och... Ja, lite rangligt är det ju. Alltså så här rangliga som de är de ju oftast bara typ första dagen skulle jag säga. Men någonting är det ju. Alltså den är ju lite svagare eller lite... Och det kan också vara därför som mamman stöter bort den. För att det är någonting som är lite fel. Alltså naturen är ju hård liksom. Det är ju så bland djur. Att de ofta stöter bort det som de anser är liksom för sjukt för att klara sig. Och i det vilda så hade den kanske inte klarat sig liksom. Och nu vet vi ju inte heller. Alltså, djur vet ju oftast mer än vad vi vet. Nej, Oskar skulle åka och tända ett ljus på sin farfars grav. Det är alla helgon i helgen. Vi tänkte egentligen att vi skulle åka dit hela familjen. Men det har varit lite sent nu. Vi känner ju att vi inte riktigt orkar. Och så har vi ju geten här inne. Och... Sen ska han åka hem till Selma och Svea. Har Doris tagit en mus uppe i sovrummet nu? Doris! Doris har ju ett så här fångstläte. Som hon låter på ett speciellt sätt när hon har fångat någonting. Hej Doris. Vad har du fångat? Har du fångat en hårsnodd? Ja, men vad duktig du är. Bra Doris. Nu är klockan 8:30. Alla barnen sover. Selma och Svea hade ätit hos farmor. Och jag och Oskar vill verkligen få i oss någon middag så här jättesent. Så nu tänkte vi att... För att jag har en sån här risottopåse. Så den tänkte jag att vi ska göra nu som lite förrätt. Och sen äter vi rester från igår. Vi körde potatisgratäng och filé igår. Åh, jag är så trött.
Här. En riktig tryffel. En liten truffle. Luktar den tryffel? Mm. Där är den. Jävlar. Den förra jag köpte en tidigare, den luktar inte tryffel ens överhuvudtaget. Smakar ju inte tryffel. Nej. Frågan är vad jag ska göra här. Kommer någonting? Ja, en bit. Svårt att riva för den är mjuk. Man tror typ att den ska vara... Ta den på den andra. Det ska ju vara såna här skivor, vet du. Ja. Som en riktig lyxrestaurang. Mm. Ja. Alltså det är gott som före, tycker jag. Det är gott. Man inte behöver äta så jävla mycket. Nej. För det blir fruktansvärt enformigt. Jag vet, jag kan tycka att risotto är sån som man äter en lite av, som en förrätt liksom. Mm. Gud, så goda rester då. Lille Per har lagt sig där och sover. Tackar. Vi kollar på Maid. Selma. Oj. Nu ska vi gå ut med den här lilla pojken och se hur det går den här gången. För nu är han ju så mycket starkare. Alltså, som sagt, från att inte kunna gå till att skutta runt. Så du kanske kan ta för sig lite mer. Eller så fortsätter mamman att stötta bort honom. För vi får bara testa. Där, ja, bra! Bra! Man! Vad glad jag blir. Bra, Gördis! Känner du att den är frisk nu och mår bra? Oj, oj, oj. Jag blir typ helt tårögd. Jag blir så glad. Nu får vi låta det där bounda lite på nytt. Men det gick faktiskt bra av det jag såg nu. Dock, han bajsade på mig när vi gick ut. Så att det är bra, det är tecken. Magen är igång. Ja, vi går in. Jag ser så sliten, jag har så ont i mina... Alltså jag har ont i bihålorna som 17. Jag ska redigera nu. En vlogg som ska upp idag. Det här tar förmodligen några timmar. Sen måste vi sitta och kolla på lite tv. Det är skittråkigt väder ute. Elsa sover. Oskar håller på att fixa lite andra grejer. Vi ses snart. Jag älskade jag när jag var liten. Hör ni? Klockan är nu 1:15. Videon är färdigredigerad, tror jag. Och nu sitter jag bara och kollar igenom den så att det inte är någon konstigheter. En bulle till. Hoppas jag på att sminka mig samtidigt så jag kanske... Alltså jag känner mig så sliten idag. Men jag brukar ju bli lite piggare som sagt med lite smink. Klockan är nu 2:30. Jag håller på att spara ner min video. Sen ska jag börja en thumbnail så jag kan ladda upp den vid 18:00, tänkte jag. Oskar, Selma, Svea och Elsa har varit ute typ en dag. Så nu sitter de och pysslar lite grann här.
vi tänkt att vi skulle sätta upp en gardinstång. Eller ja, faktiskt. En stång i garderoben som vi nyss renoverade. Så att vi kan hänga upp våra kläder. För just nu så är det fullt i byråerna. Så nu ska vi sätta upp stången. Äntligen. Så här fint och härligt har det ju blivit här inne. Mm. Vi har bara liksom lagt in allting som ska vara här inne. Mycket bra. Mm. Oskars pappa hade de här hemma. Massor som vi fick. Och då tänker vi att vi sätter upp dem så. Och så sätter vi i en sån här gammal gardinstång. Som passar precis där i. Tills vidare någonting annat. Wow! Här går det undan, det blir bra. Den är bra. Den är smart. Ja, den är smart. Nu är det bara att plocka upp allt det här. Mamma. Visst är det fint där inne, Selma? Lite stökigt. Ja. Där, då var det städat och fint igen med en stång här uppe. Så himla bra. Jag får bort lite grejer, jag vet inte, det är så litet här. Så. Kanoners! Vi är ute på en promenad. Vi ska ner till laggården, hämta mjölk, passa på att ta lite sista frisk luft innan kvällen och Elsa skulle sova nu, så passa på. Ja, hej, jag skulle vilja beställa sushi för avhämtning. Ja, en twister. En tempura ebi tror jag den heter. Och en laxavokado 9 bitars. Nu ska du lära dig att krypa då, lilla Lottmar. Ja. Oj! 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 Lyft på rumpan. Tack. Nu känns det mycket bättre. Elsa kläder och en kamin. Ja, men kommer du ihåg det? Oskar har åkt på fotbollsträning inne i Sunne en timme. Eller han har ju borta 2 timmar eftersom att det tar en halvtimme att åka dit och en halvtimme att åka hem i princip. Och så skulle han ta med sig lite sushi hem sen. Mm. Så vi håller på och myser i soffan. Kolla på en julfilm. Nej, det kan jag inte. Och du säger jag, här på den. Tror ni jag kommer orka bära er? Mamma! Oj, nej! Släpp ner Selma! Nästa morgon gick Petsson och hämtade tuppen. Han gick in till honom i veborden för att de andra inte skulle höra. Han såg allvarligt på Jussi. Problem är. Jag tror att jag har bihåleinflammation. Jag har ju googlat nu för att jag har ju så här ont hela vägen ner till käken, eller typ egentligen hela den här sidan. Käken upp här uppe. Alltså det gör så himla ont. Och typ när jag böjer mig fram så får jag så här sprängande huvudvärk och alltså snoret slutar ju aldrig försvinna. Alltså jag snyter mig så många gånger om dagen. Jag har i alla fall lyckats att natta Elsa och sen Selma och Svea. Hunnit städa köket och vardagsrummet och hunnit tagit en dusch nu. Samtidigt så har Oskar kommit hem och tagit hand om djuren och matat lille Per. Och nu ska vi ta och äta sushi.
på förmodligen sova. För att alltså, det här trycket i ansiktet gör mig så extremt trött. Alltså, det känns ju som att jag har en konstant tryckande huvudvärk liksom. Och att jag får lite så här, lite känslig för typ, jag vet inte. Ja, jag blir väldigt trött i alla fall. Sådär. Jag tror att det är den som heter Twister. Och här hade vi tempura ebi. Mm. Nej hörni, klockan är 11. Vi har kollat på Halloween. Alltså ni vet de här skräckfilmerna. Fast en som är från 2018. Faktiskt väldigt bra. Jag vet inte, jag fattar inte varför jag inte har sett den förut. Ja, vi ska sova nu i alla fall. Jag är så taggad på den här veckan som kommer. För nu ska vi börja fixa Elsas rum. Så den videon kommer nästa söndag. Så kul. Så taggad. Vi ses då. Glöm nu inte att skicka iväg en kommentar. Jag tycker att det är så kul när ni tar er tid och lämnar en kommentar. Annars får ni jättegärna bara skicka iväg ett hjärta. Tumma upp videon. Prenumerera. Så ses vi. Puss och godnatt.